En gammal beväringsmarsch från Bjuråker som min gamle vän och läromästare Anders Jonsson, grubbant eller bryggan som också kallades, så lärde ut. Och det fanns text på den här. Han sa, jag är så ful så jag vill inte sjunga någon. Aldrig. Jag försökte lura av honom under texten. Nej, det gick inte. Han hade blivit nykterist på gamla dagar också, så han gick inte att lura honom heller. Då sa han, men i andra reprisen, där är det, sa han.